Ja, det är jag som är bluffläkaren. För den händelse ingen känner igen mig för övrigt. Annars heter jag Erik Edby. Bor i Göteborg. Jag har varit läkare på sjukhuset där i 38 år tror jag det var. Legitimationen tog de när jag var 69. Och varför de gjorde det, det beror på det här som jag kommer att prata om nu. Jag började intressera mig för sjukdomsbegreppet ganska tidigt. Inte behandling i första hand. Jag undrar, vad beror sjukdomarna på? Vad är sjuklighet för någonting? Och det är inte så lätt att börja undersöka sånt. Tänk er själva att ni skulle undersöka vad sjuklighet är för någonting. Hur gör man då? Då står det ett kors i hjärnan på er allihopa, det kan jag garantera. Och för att man ska kunna ta reda på saker och ting, man kanske får en idé, va? Men för att ta reda på hur man ska göra så måste man läsa. Och det är forskarens första uppgift att läsa. Läsa 10 år. Sen kanske han får reda på vad han kan göra för att ta reda på om hans idéer är riktiga, om det ligger något i dem. Sen kommer experimentfasen då man vågar sätta sig vid bordet och köpa ett mikroskop för 750 000. Det gör man inte för man vet vad man sysslar med. Och det kan man alltså inte få reda på om man inte läser först. Sen när man har suttit och experimenterat i 25-30 år är det mikroskopet och slitit ut det och inte har råd betala det längre för att Socialstyrelsen kommer att klanta till det för det. Man inte kan tjäna några pengar. Och laga det här mikroskopet som kanske kostar 100 000 att laga för att det är utslitet. Då är man inne i dokumentationsfasen där man börjar skriva. Då man blir lite trött. Man orkar inte hänga med mikroskopet heller längre. Så att det är där jag är nu. Och när jag läste så kom jag ganska långsamt på vad jag skulle göra för att ta reda på vad sjukhet var. Det fanns inget annat att göra än att mikroskopera kroppsvätskorna för alla kroniker. Och när jag började fatta det så tog jag ju anställning på Vasa sjukhus i Göteborg där de har fullt med gamla människor i ett geriatriskt sjukhus. Där hamnade ju alla till slut, va? Så det hade man mycket sjukdom att botanisera i. Och jag började göra det. På mitt sätt är lite grann i smyg, ja, men jag fick snart påskrivet att det fick jag missan inte göra. Och för att kunna göra det här arbetet så öppnade jag en egen mottagning och tänkte jag gör det själv. Som hönan Agda sa när hon hittade ett vetekorn. Hon skulle baka en liten bulle. Och så frågade hon sina kompisar om de kunde hjälpa henne. Hon hade ingen ugn, hon hade ingen spis, hon hade ingenting. Nej, sa de. Då gör jag det själv, sa hela Agda. Sen när bullen var färdig så frågade de om det var någon som ville smaka. Vad tror du de sa det var? Nej, sa hela Agda. Då äter jag upp den själv. Nu har jag inte ätit upp bullen själv utan jag har gett bort hela min dokumentation på kroppsvätskor och vävnader och tumörsubstans. Jag gjorde en hemsida och la ut allting där med datum och då kan de i alla fall inte sno grejerna för mig. Det blir, men Anna, jag har varit med om att de här människorna har stulit mitt arbete. Och det var verkligen inte roligt. Det var när jag var på, jag visade min undersökning på farmacia och då var det en kille där som tyckte att jag skulle undersöka MS-sjukdomen och så fanns det en professor i Beirut som hette Ibrahim och han skulle komma dit och undersöka mina prover. Han kom dit med en hjärna i portföljen och skulle undersöka mina prover mot en MS-hjärna. Va? Och sen så när han hade gjort det så dokumenterade de allting och så skrev han en stor uppsats som vi senare hittade i en bok. Han snodde alltihop. Jag ringde och frågade honom varför han gjorde så. Ja, det var språkförbistring och det. Han kunde inte förstå. Han kunde inte förstå hur det kunde bli på detta vis. Ja, så är det hela vägen. Och nu hade jag tänkt att jag skulle visa er hur det har gått till. Alltså det är ju ganska konstigt det här att jag är också inbjuden ihop med Simon Sini. Va? Och vi liknar varandra kan man väl säga rätt så mycket. Vi har ju förlorat legitimationen bägge två. Va? Och vi är läkare bägge två.
Och han har blivit dömd till fängelse i 3 år, men han blev aldrig inlåst av dem. Det var väl på vintern. Jag fick sitta anhållen en dag i Göteborg för att jag tog en liten bloddroppe med mig hem från sjukhuset. Jag skulle undersöka den. Jag tog en bloddroppe på en Hodgkin-patient. Jag såg att de hade mask i blodet och jag tänkte, herregud, har de andra det också, tänkte jag. Jag måste ha tagit en bloddroppe. Och det fick jag också. Men jag fick också gå ner och sätta mig på häktet en hel dag för att de skulle utreda vad fan jag höll på med. Och sen tyckte de att det var väl ingenting att bråka om, så släppte de mig. Men alltså, det liknar vi varann lite grann. Och det var ju liksom lite unikt då att vi kom fram också till att cancer är svamp. Det har han kommit på sitt håll och jag på mitt. Jag känner honom inte, jag har aldrig sett honom, men Ingmar och kompani, de kände till oss bägge två, så det är därför vi blev inbjudna hit bägge två för att säga detta. Och nu kommer jag och berätta för er hur jag kom fram till att cancer kan vara svamp. Alltså Simon Sini, han säger cancer är svamp, då uttalar han sig generellt. Då säger han ju att all cancer är svamp. Jag har undersökt 4-5 tumörer under mitt liv och upptäckt att de innehåller massor med infektion och att det verkligen finns en svamp i tumörerna. Det har jag upptäckt och det har jag dokumenterat och det har jag visat på en världskonferens i Montreal 94. Så jag säger att en bröstcancer var en sporsäcksvamp, säger jag. Det har inte sagt att alla bröstcancer är det, och det är de inte heller. Nu ska jag tala om för hur jag kom fram till att det var på det här viset. Och det börjar med att jag mikroskoperar kroppsvätskor på alla sjuka, för jag var intresserad av kronicitet. Och det betyder långdragenhet, va? Varför sjukdomarna maler vidare i kroppen under åratal. Psoriasis kan man ha i 50 år och man behöver inte vara sjukskriven en gång. Utan man bara har sjukdomen och det kliar och det är besvärligt, man blir deprimerad och så vidare. Och jag undrar, ja, först, sen säger de att vi vet inte vad psoriasis beror på, säger de. Det står i böckerna på 1700-talet för övrigt, för jag har läst gammal litteratur som har det. Så att, ja, det är säkert, folk var inte dummare förr än vad de är nu. Det är precis likadant. Så det står ju alla svampar angivna i 1700-talets litteratur om svampar som är skrivna i Kassel på slutet på 1700-talet och bland på 1800-talet av professorerna på den tiden. Men det är ju hjältyget av alldeles speciella skäl som jag också har genomskådat i och för sig. Jag hinner inte säga allting här nu. Men jag får se så jag inte tappar tråden här. Började alltså att mikroskopera kroppsvätskor på kroniskt sjuka. Och jag intresserade mig inte i första hand för cancer, utan det var kronicitet. Vad är kronisk sjukdom? Varför löper det vidare? Varför blir aldrig någon bra? Det var vad jag var intresserad av. Och nu ska jag visa er den blodmikroskopering som jag gjorde under 25-30 år. För ska man hitta allt det här, då får man hänga över mikroskopet. Vad ska jag säga? Dygnet runt för att hitta det. Och alla kroniker ser olika dana ut. Det växer olika saker i kroppsvätskorna på dem. De regelrätta växter finns det. Och då börjar jag med den första bilden här nu då. Hur länge har du på nu? En kvart? Ja. Här ser ni ett blod som är fint. Va? Ingen människa vet om man är frisk. Men det ser normalt ut, det tycker vi. Man kan känna efter här. Ser detta bra ut? Ja, det gör det. Jag menar, tittar man i ett urinsediment och ser att det kryllar med mikrober. De har inte bevisat att det är urinsvedan, va? Men man känner det. Där börjar det. Man tror att det är på det viset. Här finns ingenting, här är rent. Vi tror att den patienten är frisk. Och det här är en kille som lyfter stora stenbundningar och sköter sig minutiöst för att orka. Va? En idrottsman. Jag har mikroskoperat olympiska guldmedaljörer också, de ser ungefär ut på detta viset. Kan vi ta nästa bild? Här har vi ett blod från en som är kroniskt sjuk, en rejäl otäck åkomma. Och då ser ni, för det första är ju alla blodtopparna förstörda, där har vi en som är normal. Men de sitter ihop på det här viset.
blodet är klumpat, och det kanske ni har hört talas om klumpat blod. Har ni det? Ja. Och då frågar man sig, vad är detta för någonting med klumpat blod? Jag upptäckte när jag var i 35-årsåldern, jag undrar vad herrans namn är detta. Så ska inte blodet se ut. Och så ser ni, det kryper lite grejer här. Man sitter och tittar på dem, så ser man hur de kryper runt i blodprovet på plattan. På det här viset, mellan och bäck och täckglas. Ta nästa bild. Där har vi en normal blodklot. Den har klarat sig. Ja. Så sitter man vidare, så hittar man sådana här stora jättekolonier i blodet. Det här är en psoriasis. Den infektionen är nu ofarlig för hela kroppen, men den växer i huden. Då ökar ämnesomsättningen 25 gånger i huden där det växer. Va? Det är precis som helicobacter. Den här växer i magslemhinnan. Då ökar ämnesomsättningen 25 gånger där också, och därför blir det mer saltsyra. Här blir det rött istället och kliar och går lätt sönder när det växer i huden. Och så sänker man ämnesomsättningen med kortison, va? Så blir det vitt med infektion. Och så säger man att vi vet inte vad sjukdomen beror på. Och sen säljer man kortison till samtliga psoriatiker i hela världen. Kan jag tänka hur mycket pengar det kan bli om man tiger med infektion och samtidigt kan behandla. Och patienterna jobbar, de behöver inte vara sjukskrivna, ingenting. Och när salvan är slut så blir de rött igen. Och så får man gå till doktorn och köpa få ett recept och så till apoteket och så ny salva och så smörjer man. Så trycker man ner ämnesomsättningen så blir det vitt. Och det är precis vad man gör med helicobacter också. När man äter natriumbikarbonat och sånt där. Simoncini, han säger ju att natriumbikarbonat är giftigt för svamp. Och då kan det ju vara giftigt för helicobacter också. Och samma lina folk har ätit i 100 år i Sverige. Och det innehåller natriumbikarbonat. Så att man kan hålla på och pussla ihop allting på det här viset, så förstår man det bättre. Men om man bara ser till detta, då blir man inte mycket. Nästa bild. Detta, vad tror ni det är för någonting? Gissa. Hud, det är mjölk. Det är sötmjölk. Färsk sötmjölk. Ja. Nästa bild. Vad tror ni detta är då? Sur. Det är mjölk som har stått lite grann. Den smakar inte sur, men den har blivit lite dålig. Ja. Hur ska man tolka detta? Vad kan det bero på att det klumpar sig? Det finns ingen annan förklaring än att det är infektionerna som gör det. Mjölksyrebakterierna, va? Mjölksyrbakterierna gör att mjölken omvandlas till yoghurt och filböcker och att den blir sur och så vidare. Och då ökar viskositeten. Och då kan man se blodet i ljuset av detta. Är blodet klumpat, ja då är det sannolikt en infektion som gör det. Hänger du med? Ja. Ja, fortsätt. Här ser vi en leukemi. Och då ser vi vilket myller utav småpartiklar det finns här. Det ska inte vara så. Det var så. På sjukhuset har de ingen aning om detta. Vet ni hur de gör på sjukhuset? När de tittar på ett urinprov, då centrifugerar de urinprovet. Och så tar de sedimentet och tittar på det, och så kryllar det där om patienterna har urinväxtbesvär. Då säger de, åh, det är infektionen, det är den som ger besvären, va? Och det är antagligen så. Men de har i och för sig aldrig bevisat att det är den infektionen som ger besvären, i och med att de har sett den. Det har de inte gjort. Men de tror det. Det känns här. Ser man hur det kryllar i ett sediment, då tror man att det är sjukdom, och det är där det börjar. Sen är det troligen så också, för att tar man bort de här mikroberna med antibiotika så blir folk ofta bra, va? Så att man kan med behandlingens hjälp bevisa då att det är mikroberna som gör att man blir sjuk. Men ser det när de blir centrifugerade av blod, då tar de hur mycket blod som helst på folk som är sjuka. Så centrifugerar de det. Och så häller de av plasman och så gör de kemiska analyser på plasman och slänger sedimentet. Då centrifugerar de ju bort allt det här. De skymmer sikten med undersökningsmetoderna. Ja, vad tror ni Socialstyrelsen säger om de skriker tillräckligt högt om det här? De bluffar. Inte myndigheten, men forskarna som hålls i örat av myndigheten. Ja, nästa. Så tittar jag vidare. Nu ser jag det här. Ett stråk som ligger i blodprovet så här, va. Och man kan fråga sig, är detta blodkroppar? Det är inte säkert. Men förmodligen är det blodkroppar som har fastnat i det här stråket på något vis och antagit en sån här fyrkantig form istället. Det är omöjligt att säga om det är så, men jag tror det, va.
Hur ska man kunna ta reda på någonting sånt? Det är omöjligt. Nästa. Så tittar man vidare och så ser man, plötsligt ser man någonting sånt här. Här är ett mycelium som ligger i blodet. Och vad hör mycelierna till? Ja, de tillhör ju svamparna. En svamp. Det är fruktkroppen som växer i skogen, va? Sen är det hela myceliet i marken också. Det är svampen. När man plockar svamp så plockar man svampens fruktkroppar. Kom ihåg det nu. Det är viktigt för fortsättningen. Man plockar svampens fruktkropp. Och fruktkroppen är den som kan bilda sporer, va? Och sporerna kan växa ut i mycelier. Och i mycelierna kan det bildas sporer också. Här ser ni de här fyrkantiga igen. Va? De kallas för interkalara sporer. Va? Och det står i svampböckerna om detta. Och jag läste igenom på svamp, va? För jag förstår att det är det centrala när det gäller sjukdomsproblematik och sånt. Det är svampar som är sjukdomarna. Så jag har läst väldigt mycket om svampar för att ja, känna igen det när jag ser det i mikroskopet. För det är inte så lätt minsann att få ordning på det här. När man ser det för första gången, man begriper egentligen inte speciellt mycket när man ser alla partiklarna. Man begriper mer om man ser dem i en koloni på det viset som ni såg tidigare. Då begriper man lite mer, va? Men när man ser partiklarna spridda ut så här, va, i preparatet, då fattar man ingenting. Man vet inte vad fan det är frågan. Nästa bild. Vad säger ni om man ser en sån här grej i blodet? En tråd. Vi säger att det är en tråd. Vi kan ju inte säga vilken svamp det är, för det finns 500 000 svampar mer än då. Men de här, om det nu är ett mycelium, va, så kan de mycelierna bilda sporer precis som fruktkropparna kan göra. Och de kan i sin tur växa ut i nya mycelier. Så det blir ett grenverk i blodet utav sådana här trådar. Och kan vi ta nästa bild? Ja, när man tittar närmare in i en sån där blodbild med annan förstoring så kan man se att det finns fullt med partiklar. Alltså, de här förändringarna är också väldigt lokala på plattan. Om man lägger blodet på ett objektglas på det här viset och låter det flyta ut i ett tunt skikt mellan glasen så att det blir ungefär 5 × 2 cm i 5 × 2 kvadratcentimeter, va? Så hittar man sådana här områden på plattan här och där, va? När man hittar de här trådarna. Så att det här växer lokalt på plattan i vissa områden. Och för att hitta det så måste man leta på plattorna upp och ner på det här viset. Det kan ta 2 timmar att gå igenom en platta innan man upptäcker det här. Och vad är detta för någonting? Förmodligen är det sjukdomsalstrande för att alla blodkroppar är ju förstörda när de ligger ihop med de här partiklarna. Och de här partiklarna de växer, va? Och de växer på bekostnad av någonting i den här tiden, va? De växer ju i vävnaden. Och om de växer i vävnaden så blir ju förmodligen vävnaden förstörd. Om det är något som växer så växer det alltid på bekostnad av någonting annat. Och så blir det någonting annat. Du tar växten, va? Så är det hela tiden. Ja, vi kan inte gå närmare in på det, men jag förklarar så gott jag kan. Nästa steg. Här har vi en uppklarning i blodet, va? Det är inte så lätt att hitta de här, men de finns där. På de som har bröstcancer och underlivscancer och alla möjliga slags otäcka åkommor. Så tittar man bara på hela plattan så här upp och ner och letar, så rätt vad det så dyker rätt upp. Ja, då ser man här hur det ser ut här borta. Och här borta. Här är det alldeles vitt. Här är det tomt. Frågan är, vad är detta för någonting? Är det en slemklump? Kan ju hända. Slem blir associerat med infektioner. Hostar man och fräser så har man en infektion i vävnaderna, i luftrören, men det produceras slem. Och i slemmet finns det infektion. Ska vi titta hur den ser ut här? Nästa bild. Så ser den ut. Har man sånt i blodet så är man, alltså kan jag lova, är man inte frisk. Ja, nästa. Här har vi en fantastisk historia. För det första ser ni att blodet är klumpat. Det ska det inte vara. Så det finns ju infektioner här ute som troligen påverkar hela situationen i plasman så att blodkropparna gyttar ihop sig på det här viset. Och det kan jag säga, blodklumpningen,
Den är dokumenterad i en mycket undanhållen forskning som började i Amerika på 40-talet. Det var en som heter Knisseli som gjorde det. Man vet att sedan 1700-1800-talet har blodet klumpats av elektronisk sjukdom, men det är ingen som har brytt sig om det. Men Knisseli tog vid det. Och han tittar i ögats kärl. Där kan man se de minsta kärlen i kroppen utan att förstöra något. Ni vet, de små röda kärlen i ögonbitan. Där kan man se dem. Och då tittar han rätt igenom dem med ett mikroskop. Den forskningen har jag med mig för säkerhets skull. Då såg han att blodet var klumpat med kroniska sjukdomar. Och detta dokumenterade han i flera uppsatser. Och sen så spred det sig ut i den akademiska världen på den tiden. Och i Uppsala gjorde de om hans undersökningar. Och även på Sahlgrenska, när jag läste medicin, så var det en kirurg där som hette Gelin. Han gjorde undersökningen också. Och Knisseli hade nominerat till Nobelpris, men han dog. Men han blir hedersdoktor på Sahlgrenska. Och det upptäckte jag när jag var 30 år. Ni kan tänka er att jag blir glad när jag hittar hans forskning. Den bekräftar nämligen vad jag har hittat själv. Och man ska inte tro att man är först när man forskar och hittar något. Folk har varit intelligenta i århundraden, så att det finns alltid någon som har varit före en. Det får man räkna med. Men det har inte så stor betydelse. Men alltså, den här grejen undrar jag om inte jag hittat för första gången. Jag har inte hittat den i någon enda bok någonsin. Och detta är när man lägger glasen på en glasplatta och blodet får flyta ut på det här viset. Blodet är oerhört lättflytande. Om det då finns en liten boll på det här viset i blodet, då plattas ju den ut till en diskformad skiva så. Va? Och så ser ni här att det finns en zon här som är lite ljusare, och så finns det en gräns här hela vägen. Kan ni se det? Ja. Den är lite mörkare, den är lite ljusare. Här kryllar det av infektion. Här. Jag tror inte det är sant, för man ser det. Och infektionen kommer ungefär dit. Tittar man här borta så ser man inte en enda mikrob. Så det här håller liksom ihop. Det är precis som en nebulosa, den håller ihop också. Det sprider inte ut sig i rymden, utan det håller ihop. Och antagligen är detta en bollformation. En bollformad formation så här, och så ligger infektionen som en mantel runt omkring hela bollen. Och sen när man pressar ut den, då hamnar infektionen i periferin här. Fattar ni? Ja. Och det finns många, många olika sorters bollar. Precis som det finns många olika sorters björkar, så finns det många olika sorters bollar. Och så är naturen. Ja. Det finns många olika slags kantareller också, champinjoner. Ta nästa bild. Ja, här har vi en annan boll. Det är inte samma sjukdom. De har annorlunda egenskaper av den här mikroberna, så de angriper inte vävnaderna på samma sätt som när det gäller den andra bollen. Då ska man läsa allt det, då får man mikroskopera minsann. Det kan jag ro med. Och ta reda på det man håller på med också, vilken patient det är. Och vad de har för symptombilder. Åh, oh, det är så bökigt. Men, ja, men herregud, sjukdom det är ju när vävnaderna blir förstörda. Och vad är det som förstör dem? Ja, det är naturligtvis mikroorganismer som går på dem. Och de växer inte hur som helst. Det är ungefär som champinjonerna, de växer i boken och kantarellerna i backen. Va? Men tvärtom, det går inte. Så de här infektionerna, de angriper inte kroppen hur som helst. Och det är skillnad på stora och små djur också. Om en fjäril får en infektion, då smulas den sönder som ett pulver. Men om en stor individ får infektioner, då är det vissa organ bara som passar. Det växer efter plan, va? Inte hur som helst. Har man ledvärk så kan man sitta som en fågelskall med en stol utan funktion. Utan leder kan man leva. Och kroppen kan vara frisk för övrigt, men alla lederna är förstörda. Sånt finns. Men har man en leukemi, då angriper infektionen blodkropparna istället, och då är det farligt. Va? Men i princip är det samma sak. Det är mikroorganismer som förstör celler, va? Men på olika sätt. Sätt igång en till. Här har vi en sån där boll fotograferad i 1200 gånger förstoring. Då kan man ana här de här mikrobiella livet som ligger runt omkring den. Nästa. Då ritar jag det här för att förtydliga det ordentligt. Så kan man se då hur de här ligger i blodet så här, va. Och blodkropparna har jag inte klumpat här, va, utan jag gjorde det lite snyggare. Men oftast är de det. Nästa bild. Här har jag ritat en boll. Här har vi innehållet i bollen. Vad tror ni det är för någonting?
Ja, det vet inte jag heller, men jag förmodar att det är var. Var. Vet du vad var det för någonting? Ja, gult var. Det ligger där troligen. Här ligger infektionen runt omkring. Nästa. Och sen har vi lite grann här och där också i blodkropparna givetvis. Det beror på om detta är leukemi eller vad det nu är. Ja. Och här, nej, tillbaka. Du hoppar över en bild. Jo, jag ritar den här för att ni ska förstå att det hela är tredimensionellt. Här har ni en boll nu, va? Den är ritad i tre dimensioner. Och så ser ni infektionen ligga runt omkring här. Och så ligger blodkroppar, det ligger i blodet. Va? Och nu har jag glesnat upp det här lite grann. För man kan inte, om jag skulle rita det här med alla blodkroppar, så skulle jag inte se bollarna. Och man kan alltså, man måste tänka baklänges för att fatta det här. Man måste fatta att det rör sig om en boll. Och den ligger i blodet och den kan man aldrig se, därför man kan inte se igenom en bloddroppe. Man måste platta ut den för att se vad som finns i den, va? Så det här kan man inte se. Det får man förstå, att det existerar på det viset. Fattar ni? Ja. Väldigt bra pedagogiskt måste det vara. Det är inte så lätt det här. Nej. Och då frågar jag mig så här, växer detta i fasta vävnader också? Ja, det vet jag inte. Som läkare kan man inte ta ut fast vävnad ur en patient och undersöka den i mottagningen. Det går ju inte. Och man vet ju inte var någonstans i vävnaden i så fall det växer. Utan man vet inte var man ska hitta detta i fasta vävnader. Det är lättast i blodet, för då kan man ta den ena blodgruppen efter den andra och undersöka. Men alltså, jag föreställer mig att det kan växa i fast vävnad. Och då blir detta en liten böld, va? Som sitter här i den fasta vävnaden. Så föreställer jag mig att det kan vara. Här har vi en bild. Nästa bild. Ja, och så växer den på och blir större, för det gör den. En sån här finns inte a priori i blodet, de har växt fram. De har ju börjat på det viset, att det börjar ju ingenstans faktiskt, och så växer det fram. Så att det här har ju växt fram, och så nästa steg, va? Nästa bild. Då spricker den ju, som en finne ungefär, eller som en böld, eller kalla det vad ni vill. Det finns många olika slags finnar. Finnar i ansiktet, finnar på bröstet, finnar på ryggen. Det är olika finnar. De växer där de passar. Om man har fullt på ryggen så behöver man inte ha något på låret. För det är olika hud på ryggen och på låret. Och har man i ansiktet så behöver man inte ha på ryggen. Och så vidare. Det beror på att det finns ingen jordmån till infektionerna hur som helst. Utan de växer bara på vissa ställen. Och det gör även psoriasis. Om man på knäna och på armbågarna och så kanske i ryggslutet. Men man har ingen psoriasis i ansiktet för det mesta, för det passar inte in där. Nästa steg. Ja, och sen då så blir det en såryta här, va? Och så under här ligger infektionen. Och är det en allvarlig infektion, ja då läker inte det här såret. Och så här kommer nästa boll då ansluter, nästa bit. Ja, så blir det så. Så ligger infektionen på det viset. Och sen ligger det här lite grann ute i vävnaden också. Och så är det lite svullet och ömt, för ämnesomsättningshastigheten går upp 25 gånger, va? Och då blir det irriterat och rött och svullet och det gör lite ont och så vidare. Och har man tur så läker ju det här. Om man trycker finnen så läker den. Men den läker alltid med ett litet R, va? Det blir en liten vit prick. Det kanske ni vet. Ja. Men om ni nu har en finne på ryggraden och den läker med en liten vit prick där med tiden. Hur går det då? Jo, då åker ni i rullstol. Därför är det leder inga signaler. Förlåt, vad sa du? En gång till. Vad sa du det sista meningen? Jag sa det att om ni har en liten finne på ryggraden. En finne associerar man alltid med huden. Va? Eller en finne kan finnas i vilken vävnad som helst. Ja, de läker med små, små, små ärr. Om det blir smärrbildningar i huden, det spelar ingen roll. Den kan man... Den är så stor och det finns så mycket reservkapacitet där så att det har ingen betydelse bara det läker. Men om en finne läker som har växt fram på ryggraden till exempel, det kan den göra givetvis. Det är klart att den kan läka. Allting läker, men med R och med försämringar. Det blir en kvalitetsförsämring på allting som läker. Det är inte lika bra som när det är fräscht. Så att blir det ett R här. Då är det en annan typ av vävnad som ligger här som fyller ut det hela. Det är inte de cellerna. Och då beror också på hur kritisk vävnaden är.
Och nervsystemet är oerhört kritiskt. Det är liten kapacitet på det. Blir nervbildningar där, så hjälper det inte att det läker. Det blir bortfallssymptom i alla fall, och allvarliga sådana. Va? Nästa. Och här har ni det ännu större såret då. Och så kommer det nya bollar. Och det här är naturligtvis en malign utveckling. Va? De flesta saker läker, i varje fall på utsidan. Men man kan säga det att i och med att det är så här, va, så har man facit på utsidan. Tittar man på utsidan och kan den, så förstår man hur det är på insidan också. Som man aldrig ser någon gång. Det går inte att gå in och bläddra i kroppen, inte sant? Nej, men det går till likadant där inuti kroppen som det, går, som det tillgår i huden. Så på det viset, en forskare måste kunna se runt hörnet. Om ni fattar vad jag menar med det. Man ska inte tro att man kan ta reda på allting, man måste begripa av sig själv. Ja. Och man, ja, det finns så mycket att säga om detta. Vi får fortsätta. Här har ni, den här växten tror jag att jag har hittat också. Sitter man i 40 år så gör man upptäckter. Man behöver inte vara genialisk för det. Det finns inget sånt. Utan det är hårt arbete och att man inte ger sig, att man är nyfiken. Genialisk. Genialiska är det alla människor, men det hjälper fan inte. Nej, det hjälper inte. Man måste jobba. Och de här grejerna hittar man bara om man arbetar. Och jag vet ingen som har lust att sätta sig framför mikroskop i 40 år och leta på allt detta. Det tog väl 35 år kan jag säga. Men jag var ju i den situationen, va, att jag var ganska begränsad. Jag kunde inte ge mig ut hur som helst. Jag hjälpte ju min stackars fru. Hon var ju helt glad. Hon har verkligen haft det tufft. Och då tänkte jag det. På något sätt måste jag ju tillbringa tiden. Va? Och när man inte kan åka ut och surfa på brädan, så kan man göra någonting annat. Så då satte jag igång med det här. Och det var inte bara det att man tyckte att man skulle ägna sig åt sjukdom. Jag var ju förbannad också. Verkligen förbannad. För att, jag menar, jag kan bara ta ett sådant exempel som att Klenner, barnläkare som var kompis med Linus Pauling. Vet ni vem Linus Pauling var? Han med C-vitaminet. Känner till allihopa. Ja. Klenner, han var barnläkare, och när han fick in barnen på mottagningarna där, så, och de började bli förlamade i ena armen, det var poloepidemier. Så pumpade han full med C-vitamin med en gång. Och inga blev förlamade. Inga, han klarar alla barnen. Och det tegs ihjäl. Vad var det han gjorde? Jo, han tog dem i slutet av inkubationstiden. Inkubationstiden började borta med infektionen, och så går det långsamt fram så till symptomperioden kommer. Där kom första förlamningssymptomet. Va? Då pumpade han full med C-vitamin, och då dämpades irritationen. Och det blev inga ärrbildningar för att han var tidigt ute. Men när min fru kom in på infektion i Göteborg och hade ramlat på toaletten hemma, båda benen var förlamade, då la de henne i en säng bara. Och vi begrep ju ingenting av det på den tiden, det var ju länge sedan nu. Och så fick hon ligga där. Och sen nästa dag så fick hon la med armarna också, hoppsan då. Vad tråkigt. Och nästa dag så blir det lungorna. Nej, men vad hemskt. Så gick de antagligen ut och drack kaffe, för de visste fan inte vad de skulle göra. De skulle pumpa den full med C-vitaminer, för det gjorde de 40-50 år innan hon blev sjuk. Det gjorde Klenner, och Linus Pauling har talat sig varm för C-vitamin i alla år under sin pensionering. Men det har han fått bassning för, minsann. Han är den enda som har fått Nobelpriset ensam två gånger. Men han är ändå på kvacksalvarlistan i Amerika. Just det. Ja, de här grejerna, va? De växer i lymfompatienterna bland annat. De växer även i sådana patienter som har neurologiska sjukdomar. Och då ser ni här, det är någon stor växt det här, va? Och jag menar, det här skvallrar om att den lever lite grann. Och så tittar man här nere, va? Då har ni, det började bildas en koloni här nere. Kan ni se det? De har små, små korn. Så tittar jag i plasman, så finns det sådana korn i plasman så här. Man vet ju inte om det är dem, men det förmodar jag ju.
Det tror man ju, om man ser den kolonin och så ser man liknande kornet i plasman, då tror man ju att det här sprider sig i hela kroppen. Och det gör det väl också, för allting pumpas ju runt i hjärnan, så det är klart att det blir en blandning utav det här med alla blodkroppar. Och så kan vi titta på nästa bild. Då har jag följt den här växten i ungefär 5 dagar i mikroskopet. Då ser ni här hur mycket partiklar som det har blivit runt den växten. Vad är det? Försök att ta reda på det. Ja, nu är ni ju inte läkare och medicintränare, men om jag skulle säga det till läkarna på sjukhuset så skulle de säga jaså också. Det är så. De går ändå och spelar golf. Vem fara och har lust att sitta med detta, tror jag. Ingen. Det är hur jobbigt som helst. Alltså, detta är förmodligen sjukdomen. Och det finns mycket sådana här, många sådana här olika flingor som man kallar dem för i de kroniskt sjukas blod. Alla möjliga saker, varianter, men nu har jag inte tagit med alla, för det hinner vi inte. Men jag har dokumenterat allt. Ja. Tittar vi i blodet här, så ser vi sådana här stråk. Och de avslöjar sig lätt för att blodkropparna lägger sig ut efter dem. Va? När de flyter ut, så stannar de där. Va? Och de stannar där, så ser man stråken på det här viset. Och sådana trådar ska ju inte finnas i blodet. Det har jag aldrig sett i någon medicinsk litteratur. Jag har läst igen mig för den där jävla läkarexamen. Så vet jag vad de skriver i böckerna när det gäller hematologi alltid, och det finns inte beskrivet. Ja, fortsätt. Ingenting av detta finns. Och så ser ni den här tråden här, vad som ligger här. Det gillar de inte heller att man säger. Den innehåller smoktion här, inte kaloraspåret som man säger. Ja, och de kan växa ut i nya mycelier. Och sen vet man aldrig om det kan bli en fruktkropp någonstans i kroppen som bildar sporer också. Fortsätt. Ja, den har vi sett förut. Nästa bild. Nu kommer vi in på något nytt. Jag börjar ju undra om detta fanns i fasta vävnader också. Och då tänker jag, ska jag undersöka irriterade normala vävnader, ska jag ta cancersubstans istället? Ja, då kom det en tjej från Alabama till mig i mottagningen i Göteborg. För jag var inte helt okänd och jag höll på att bli stor ett tag innan Socialstyrelsen kom och håller vantarna på mig. Ja. Det är säkert, ja. Du vet, alltså det är så dramatiskt med sjukdomar, det sprider sig väldigt fort om man har något att komma med. Och så kunde jag trycka ur cancer i bröstet med henne så här. Hon hade ett hår där och kom. Va. Jag tryckte på bröstet och så ramlade ut på golvet en stor cancerbit. Och ni ska få se filmen på slutet. Jag gjorde en film på det och visade på en världskonferens i Montreal 94. Det var en massa läkare där. Och den läkaren som är på filmen, det var hans idé att vi skulle visa det på världskonferensen. Och när vi åkte dit och filmen var färdig så vågade inte han hålla föredraget, för han var rädd att det skulle bli utslängda. Så jag höll föredraget istället, han skötte apparaten när jag åkte sekreterare. Men den filmen ska jag visa här. Ska ni få se hur det ser ut i en cancer. Det här är min frus bröstcancer. För nu tänkte jag, jag har hört väldigt mycket om att cancer är svamp och så vidare. Det stod ju överallt på nätet. Så tänkte jag, nu ska jag hjälpa dig att ta reda på om det är så. Så jag sprang runt på hela Sahlgrenska för att leta efter den här cancern. Du vill få tag i en cancer, det går ju nästan inte, för det får inte komma utanför sjukhusets murar. Det finns lagstadgat allting. Och man får lura sig till det på något vis. Siv fick ju tag i sitt maligna melanom en gång för länge sedan också, men det var den andra bröstcancer jag tittade. Först var det hon i Alabama, så var det Siv. Men det var maligna melanom. Ja, det var maligna melanom där. Och sen var det då cancerna som den här läkaren hämtade i Madras, som han berättade om Ingmar. Vi tar det sedan. Så att jag har tittat på 4-5 stycken olika typer av cancer. Och nu börjar jag med min frus bröstcancer här. Och då, när man ser det här så blir man ingenting. Men ni ser att det finns en väldigt massa partiklar här. Va? Då kan man ju fråga sig, vad är det för något? Vem ska svara på det? Ja, vem svarar? Ingen.
Det får man från forskare fundera ut själv. Och då måste man titta runt hörnet för att fatta det. Det går fan inte att begripa det. Genom att se på det. Absolut inte. Friliggande strukturer, det har jag kallat det för. Det är lika nästan Kalle Anka. Ja, nästa bild. Så tittar man igenom provet så här. Ser man att de här strukturerna, de ligger faktiskt innanför det området här. Ja, vad är det för ett område då? Ja, då frågar man sig, vad har de gjort provet? Jo, de har tagit en cancerbit som har skivat det som en limpa så här i skivor. Då måste ju det vara en behållare. Tänk baklänges. Det är en behållare som är skivad så. Och så ser man, det här är ju tunt. Det är ju tiondels, kanske hundradels millimeter tjock skiva. Och då har de skurit den här behållaren så att det ser ut som en begränsning bara på det viset. Man måste tänka i tre dimensioner. Och då kan man fråga sig, vad är det som växer på det viset? Det måste man veta. Om man ska kunna tolka den bilden ordentligt. Vad är det som växer på det viset? Behållare med sådana här strukturer i. Tänk er att ni har ett äpple. Ja, äppelskrotten innehåller kärnor. Kärnhuset kallas det för finare språk. Ja, och det kärnhuset sitter fast i en fruktkropp. Det är den vi äter. Eller hur? Och inne i kärnhuset sitter fröna. Ja. Det här är en behållare med sporer. Runt om har vi svampens fruktkropp. Som håller i den behållaren. Den behållaren finns beskriven i mykologisk litteratur. Kallas för kleistotek. Den har olika utformningar och den har öppningar också så att de här sporerna kan komma ut. Därför ligger de också i fruktkroppens fruktsubstans här. Va? I fruktsubstansen som ligger runt omkring. Och så ligger spormaterialet förankrat i den. Ja. Just i anknytning till detta här, vad tror du, är det någon slags spänning som håller dem ihop? Det vet jag inte. Jag vet bara hur de utvecklas. Hur mycelierna växer ut i sådana här fruktkroppar, det vet jag, men det kan inte ta med, det är för mycket. Ja. Nästa steg, nästa bild. Så tittar man på det här i en större förstoring. Ja, då ser man att det finns fullt med små partiklar här också. Och tittar man väldigt noga efter så innehåller de här också små partiklar. Det kanske skulle släcka ljuset eller så, men det... Vi ser nästa bild. Det är svårt att se det här. Men alltså i de här små cellerna så finns det fullt med sporer. Och så växer sporsäcksvamparna. Sporsäcksvamparna bildar sporer i kleistoteker. Det är sådana här behållare. Och partiklarna de kallas för sporsäckar. Eller aski som det heter. Och de ligger samlade i en behållare på det här viset. Och de svampar som växer på det viset, det är sporsäcksvamparna. Och ett exempel på en sporsäcksvamp är en tryffel till exempel. Den växer som en klump under jorden. Och det gör det här också. Det växer i princip likadant. Fast det växer ju inte i jorden, det växer i vävnaden istället. Men en sporsäcksvamp är det. Och här har vi ytterligare så här behållare. Och så här har vi fruktkroppens fruktsubstans som håller om plats. Precis som ett kärnrikt äpple. Likadant i hela naturen. En melon är också full av frön. Fattar ni? Ja, det är likadant överallt. Nästa. Här har vi en sån här behållare i 1200 gånger förstoring. Då kan man se här att det finns såna här små korn i de här små säckarna som finns in i den här stora behållaren. Så växer svamparna, storsäcksvamparna. Och här har vi till slut en sån här behållare i en fruktkropp och där ligger såna här små sporsäckar och i de sporsäckarna så finns det småpartiklar. Men de är svåra att se här, men det är så. Så att då tänkte jag så här. Nu går jag till Karolinska och frågar om vad detta är för någonting.
Och jag tror att du var med. Och du var med. Ulla. Och Ulla Fremmert var med. Så frågade vi professorn där uppe, vad är detta för någonting? Sa han att det var en cancer. Jag visste mycket väl att det var en svamp. Han sa inget. Han höll proverna också. Och så fick jag tillbaka dem ett par veckor med ett brev som du kanske har arkiverat. Jag tror det. Där det står att detta var en cancer. Men han tyckte jag skulle fråga en mykolog. Sa han, för säkerhets skull, sa han det, va? Han tryckte på cancerceller. Ja, cancerceller. Han tyckte jag skulle fråga en mykolog. Och han visste mycket väl att det är omöjligt att fråga dem. För de springer all världens väg när man kommer. Va? De är livrädda. Men så flög fan i mig. Va? Så jag gick till Botaniska en vacker dag i Göteborg. Och fick tag i en kille där. Som jag visste kunde mycket om svampar. Tittade han på det här. Och Siv var med och stenograferade hela besöket. Ja, det ser ut som en sporsexan. Ja, då var det ju genast. Det var ju som bäddat för att skriva en uppsats. Och den har jag skrivit i vår tidning. På Botaniska sa de att det var en sporsexan. Och på Karolinska sa de att det var cancer. Hur ska de ha det när det är alldeles så allvarliga saker? De kan inte mykologi helt enkelt, va? Och när de fick reda på Botaniska att det var cancer, då sprang de åt alla håll och blev livrädda, för de får ju inte lägga sig i cancerdiagnostiken. De var ju fan inte. Hur ser det ut? De ska ju hålla sig till sina växter. Ja. Jaja. Är det inte sant? Jo, jag var med på Botaniska. Ja. Rena skandalen. Ja, så att det här handlar om att man har avslöjat dem lite grann. Va? De ska ut ur sina hålor helt enkelt. De ska ut ur hålorna där de sitter och tittar fram när de ska ställa till med jävelskap, annars kommer de inte fram. Så är det. Usch. Jag tror det var den sista biten. Nu skulle vi visa den här filmen också. Men hur behandlar du kanske? Det talar jag inte om här. Vågar man inte prata om. Behandlingar kan förnekas, hur bra resultat man än får, så kunde patienten alltid ha blivit bra i alla fall. Därför så är det ingen idé att prata om behandlingar. Jag pratar om sjukdomsbegreppet och sen får folk tro vad fan de vill när de ser det här. Men ser man det här, då förstår man att det kanske inte är riktigt rätt ställt för allt, va? Med kunskapen. Det är det inte heller. Och med mig har Erik Gimby behandlat med just svamphämmande medel, men jag säger inte heller. Ja. Om ni kan tänka er att på sjukhuset tar man ut en cancer i bröstet, exempelvis, och så lägger man den i formalin och där får den ligga till de har tid att titta på den på patologen. Och formalin, det är ju infektionshämmande. Då dämpar det infektionen helt och hållet, det dödar ju preparatet mer eller mindre. Sen så fryses det ner där, färgas och så skivas det som en limpa så här, och så tittar man på en sån skiva och så ser man det här. Anledningen till att jag kunde säga att detta var en sporsäcksvamp, det var att histologin stämmer med en sporsäcksvamp. Det finns inga prover man kan ta som säger att patienten har en sporsäcksvamp. Man måste titta på histologin. Det är därför man tar biopsier. Tittar man på hur det hela är uppbyggt, va, så stämmer det med arkitekturen i en svamp. Och när det gäller Sivs tumör så jagar hon den också på sjukhuset. Och hon gav sig inte, va? Så hon lyckades lura till sig sin tumör på en läkare som gick på det. Ja, och så fick jag den för min födelsedag. Och så tänkte jag att jag ska titta på den i alla fall, va? Det kan ju hända att man kan se något. Och jag tittar, och jag tittar. Och när jag tänder ljuset så kokar hela preparatet. Därför formalin, det kokar vid 5 plus 15 grader, vad fan det är. Så att det bubblar bara hela tiden. Nu kunde man inte se något, så formalinet skymmer sikten. Men så tänkte jag, jag måste titta ändå, tänkte jag. Det går inte annars. Och så hittade jag ett område i tumören. Jag satt och skenade, jag vet inte hur länge jag satt med den. Då såg jag infektionen, den som ni kommer att få se snart. En liknande infektion. I hennes tumör. Fotograferade det. Tog med mig Siv upp till patologen och visade dem. Skulle visa dem. Vi har ingen apparat som passar för den här kassetten, sa de. Amen. Men vi kan inte visa det. Och så sa de samtidigt till mig. Ja, du ska inte tro att du kan komma hem med några pekpinnar. Vi sköter det själva. Vi vet vad vi ska göra, minsann. De vill inte se det.
Och när jag visade den här filmen nu, som jag kommer att visa för er, då trodde vi att det skulle bli lite diskussion efter föredraget i Montreal då. Och vi hade ju verkligen ansträngt oss, och filmen kostade 25 000 spänn att göra, så det var minsann inte snutigt ur näsan direkt hur som helst. Men det blev ingen reaktion, ingen sa knäpp. Vi fick bara gå. Och så frågade vi journalisterna efteråt varför de inte skrev om detta. Ja, det vågade vi inte, för då kom vi sparken, sa de. Ja. Snabbt, jag vill bara säga att jag har varit i din mottagning. Ja. Och jag följde dina råd. Ja. Det var mer än 2 år sedan. Ja. Och jag lever fortfarande. Jag fick en diagnos som jag ska vara död inom 2 månader. Och mina svenska läkare följer fortfarande. De säger att ja, läget är oförändrat. Jag blev inte friskförklarad. Men när jag åkte i Ungern och jag gjorde alla sorters möjliga diagnostik med ungerska läkare. De har sagt att nej, jag hittar inte något cancer. Om någon är nyfiken då jag kan vända. Nej, men alltså, det kommer att bli så här en gång i tiden, va? Man kan inte skära ut en infektion i kroppen, det går inte. Eftersom tumörerna ser ut som de gör, va, så är sjukdomen mycket större än tumören. Den finns i all kroppsvätska också. Och det kan bildas tumörer på olika ställen i kroppen på grund av att de här partiklarna växer. Det troligen är det på det viset. Och vad var det jag skulle säga nu? Filmen. Vad sa du? Filmen. Ja, filmen ska visa. Men man kan, jo, jag skulle säga en sak här. Men Flemmingen kom ju på att man kunde ta död på mikroorganismer med hjälp av penicillin. Det var bara rent tillfälligt. Han kom hem från jobbet där han glömt en liten grej på diskbänken. Det växte mikroorganismer. Så var det en som höll på med svampar i rummet en till. Och det hade blåst in en massa grejer på hans disk, på hans fat. Så det växte på olika ställen. Det var så det kom fram. Så det var rent tillfälligt. Men alltså, i och med att det här är infektioner som bildar klumparna, så kommer man troligen att kunna skapa medel som tar ut på de här infektionerna också. Då vill man inte hålla på att operera. Och kan man få en tumör att sluta växa, så dör man inte av att den sitter där. Kan inte dö av att det sitter en klump i bröstet som inte växer. Utan det är växten som tar ut på en. Ja. Och det går inte att skära bort växt. Klipp gräsmattan som är full med maskros, så får ni se hur det ser ut efter 2 veckor. Ja. Vad sa du? Nu tar vi filmen, ja. Det mikroskopet kostar idag 500 000. Microbiologists and pathologists for long have been on the search for microbes that might be responsible for cancer. Many have reported on various bacteria and viruses associated with carcinoma cervix. In the present study, we report findings on cancer tissue using interference contrast microscopy. Our research began with my looking on blood from chronically diseased individuals 12 years ago. During that time, I could identify that the blood was contaminated by microbes, not described in the ordinary medical books. Eventually, I extended my studies to work with more solid tissues. One such example is tissue from carcinoma of the breast, which I expressed manually. The tissue was taken to the pump lab, where it was identified as adenocarcinoma. However, interference microscopy of the same tissue showed large numbers of highly motile disc-shaped granules, similar to those found in the blood. Studies on carcinoma cervix has also revealed the same kind of organisms. Fresh cervical tissue obtained by biopsy from patients suffering from carcinoma cervix was placed on a glass slide. A cover slip
was placed on the slide and the specimen teased by pressing with another glass slide. The mounted specimen was studied using a lights Dialux interference contrast microscope at 1200 times magnification. The microscope was fitted with a Panasonic video camera. Observations were recorded on a JVC U-matic video recording system on a real-time basis. Large number of highly motile disc-shaped granules of different sizes were observed. These granules were also found embedded in a cheese-like substance. Those embedded were non-motile. In early cancers, these granules were relatively smaller in size and the number of granules more, as compared to that of more advanced cancers. The movement of the granules were definitely not similar to Brownian movement, but similar to that seen in most bacteria. The granules appear to have no cell wall and are very resistant to various substances like antibiotics, cytostatics, and cytotoxic drugs. They have been found to survive even after the specimen was exposed to microwave in a domestic microwave appliance for 30 minutes. A comparison is made with Streptococcus and the observed organism to show similarity in movements. Note the extreme variation in size in the organism observed from the tissues of carcinoma cervix. In tissues obtained from advanced cancers, the granules were seen to be of enormous size and fewer in number compared to that of early cancer. It was also interesting to see mycelia-like growths in the tissues. Various organisms from viruses and onwards have been implied in cancer. Cancer of the cervix is no exception. However, the presence of organisms described here have not been reported so far. Cell wall deficient bacteria, L forms, and polymorphic forms of microorganisms have been sparsely reported in literature and go unreported mostly because of their being considered as contaminants or as bacteria in early stages of formation. These forms are resistant to most known antibiotics, difficult to culture, and pose a problem in therapy. The present reported organisms, although exhibit similar characters as L forms or cell wall deficient forms, appear in such large numbers that it is difficult to ignore. Interference contrast microscopy, therefore, appears to be a useful procedure not often done. It is also essential to recognize and further study the biochemical and ultrastructural characteristics of these organisms reported in our paper. Clinically, it becomes essential to find ways of dealing with these forms. It also becomes essential to find biological means rather than chemical means to cope with these organisms in particular and the whole human organism and the milieu in which we live.